Jag är här och tränar med min förra motståndare senaste matchen som jag mötte på FCR, Martin Corny. Och så är jag här. Jag har match 25 februari på FCR. Så därför är jag här och tränar med Martin som gör sin proffsdebut också. Alltid bra att träna med dem man har mött. Jättebra. Sebastian Kadesson som har passat Master One Championship. Bra folk att träna med. Så jag är jättenöjd. Skitbra. Det ska bli kul. Jag var skadad nu sedan i maj förra året. Strax efter min förra match. Jag haft en knäskada i båda knäna egentligen. Så nu ska det bli jätteskönt att träna igen. Jag hade en match som skulle gått på FCRs debut i Stockholm. I Solnahallen. Mot en duktig thaiboxare. Men den var den som blev inställd. Så nu har jag varit utan match sedan maj förra året. Så det är lite för länge, men nu är vi tillbaka igen, det ska bli jätteskönt. Det går jättebra, det har varit mycket brottning. Eftersom jag kommer från en boxningsbakgrund så blir det mycket nedtagning försvar. Som jag nämnt tidigare, att alla som jag möter, som oavsett om de kallar sig för strikers innan, så kommer de bara dyka på benen. Så det är bara att försöka hålla mig upp på fötterna. Och kan jag inte det så bara ställa mig upp igen. Kan jag inte det, då vet jag fan vad vi ska göra. Ja, de säger att han är best striker 70 kilo. Så vi får se, men jag förväntar mig bara brottning av honom. Inget annat, inte ett slag egentligen. Men han är duktig, jag har sparrat med honom. Och jag känner hans team, Jimmy, hans tränare. Och sådär, all respekt för honom. Jag tror det kommer bli en bra match. Två duktiga fighters.